Nej, det går inte. Kälke är nog det enda vinterredskap man inte har någon glädje av här i Östersund. Det här är för övrigt ingen vanlig kälke. Den kallas rodel. Vi ger oss av österut genom Indalsälvens dalgång. Här lever fortfarande den gamla bondekulturen kvar. Plötsligt ilsknar naturen till. Vi börjar närma oss vildhussens land. Ni vet han som fick hela Indalsälven att på en enda natt ta en ny väg. Här i Hammarstrand har man på ett skickligt sätt utnyttjat höga berg och djupa dalar och skaffat kustlandet en sportplats av nästan alpin karaktär. Det där med alpin karaktär betyder i första hand branta backar, men minst lika viktigt är att man aldrig behöver ta ett steg uppför på skidorna. Det gör liften. Här lyfts man upp nära 250 meter. Sen gäller det bara att ta sig ned med så många eleganta svängar som möjligt på den ena banan och så fort som möjligt på störtloppsbanan. Och fort går det. För fort tycker somliga. Och för oss som vill ta det lite lugnare finns det glädjande upplysningar på såna här stolpar lite varstans. Men vi kom hit för att åka rodel. Det är en ganska ny sportgren som kommer till Sverige från alpländerna där den är mycket populär. Det lär finnas cirka 60 000 rodelåkare bara i Schweiz. Starten har gått och hastigheten ökar, lite för snabbt för en del. Det tar lite tid innan man vänjer sig vid att ligga praktiskt taget på marken och rusa fram i nära 90 km fart. Den minsta lilla felbedömning. Fort upp igen, en annan ligger bakom med 80 knutar. Skyddshjälmen är obligatorisk och behövs nog också ibland.